var det så mycket folk så att 50 fick vända om. Den här salen tar 120, vi klämde in 150. Så då lovade jag att komma tillbaka igen. Och hur ser det ut? Det är fullt igen. Det är roligt att det är så populärt för data. Och det är en ideell organisation som mest sysslar med utbildning och så vidare när det gäller data och äldre. Och vad menar man då med äldre? Jo, det är 55 och uppåt. För gammal kan man inte bli 75. Och tanken är här, det är inte bara det att jag ska föreläsa om det här. Utan vi ska också försöka starta en klubb här i Karlstad. Det är nämligen klubbar runt om i landet. Vi har 50 klubbar, men i Karlstad fanns ingen klubb. Men så fick jag kontakt med Lena Bergström här. Och även Mattisson. Och kom hit och allting funkade. Tills vi skulle sätta igång nu. Det gick inte ljudet. Men det är det som är charmen med datorer. Det fungerar inte riktigt alltid. Och då kan man behöva hjälp och det hjälper svårt här tillsammans. Det visade sig att vi hade växlat två kablar och bytt plats för dem. Av någon anledning. Ja. Målsättningen alltså med föreläsningen är att entusiasmera till mera dataanvändning. Oavsett man är utgångspunkt, oavsett alltså man är nörd, alltså duktig som tusan, eller man är slåbär, inte kan någonting. Ni har fått lite papper. En del var med förra gången och är här nu för att lyssna en gång till. För det är kanske som med mig också, man får höra en sak många gånger för att det ska fastna. Det är helt okej. Och de har ju fyllt i kanske lappar förra gången. Om man vill gå på en kurs, grundkurs, eller om man vill delta aktivt i en förening, kanske som en ledamot i en styrelse eller till och med kanske en handledare. Så de intresseanmälningarna som ni inte har fyllt i tidigare, då skulle jag gärna vilja ha efteråt här. Och för de som är intresserade att börja och jobba med en styrelse eller utbilda, så träffas vi här imorgon. 9:30, en trappa upp i det där huset. Så att genom här intresseanmälan så fångar vi upp de som vill gå på grundkurser och de som vill göra någonting i en klubb här. Och där har ni fått en penna, ett papper och så ett papper också för minnesnoteringar. Vad kan det vara bra för? Jo, jag kanske säger någonting som vi ska... Ja, det var i juni 98. Det var... Toppen grej. Att kunna titta på bilden bakifrån och se att kunna zooma lite grann. Den kostade då 10 280 kronor. Idag skulle det kanske vara 13 000 i dagens värde. Vad fick jag då för pengarna? Jag ska jämföra med det jag får idag. Du kan köpa för 300 eller 500 kronor en dag en sån här digitalkamera. 10 eller 20 gånger bättre än den här. Så är det. Och som är snabbare. Jag skulle ta en av sönerna som åkte lite go-kart och tryckte av. Han åkte förbi när datorn hade reagerat färdigt. Jag kunde inte ta den. Så var det då. Och de är så smarta, de är så små. De är också oftast inbyggda i en sån här telefon som man har. Jag kan filma med den här också. Och inte nog med det. Jag kan filma och lägga ut det på nätet samtidigt som jag filmar in. Så. Enda skillnaden är att det kommer 10 sekunder efteråt. Men vad är 10 sekunder för någonting? Det är otroligt egentligen. Och då kan man undra, ja... Det är klart att den här apparaten kostar ingen, men vad kostar det där programmet för att köra ut det på internet? Ingenting. Vad kostar det att lägga ut det på internet? Ingenting. Det är otroligt alltså. Jag visade några bilder som Vilja hade tagit från den 2 november jag var här. De ligger ute på Facebook. Vem som helst av er kan gå tillbaka och titta på det. Titta på det tidigare jag har gjort på olika ställen också. Det är inga fina filmer, men ändå. Den kan begära med allt kan man inte begära.